Lektion 1. En tankeväckande gåva. Jag såg den där vackra tavlan du har, det är något. Tack. En vän gav mig den i present, och jag hoppas verkligen att hon har sett den hänga på min vägg. Jag är säker på att hon skulle bli glad över att se hur mycket du uppskattar det. Det tycker jag också. Det ger en så härlig färgklick till mitt vardagsrum. Det är vad stora gåvor gör. De väcker ett utrymme till liv och skapar minnen. Exakt. Jag älskar hur konst kan berätta en historia utan att säga ett ord. Det gör det verkligen. Tror du att hon valde det med en specifik mening i åtanke? Jag hoppas det. Det får mig att uppskatta det ännu mer när det finns en tanke bakom det. Det är underbart att ha vänner som förstår vår smak och intressen så väl. Lektion 2. Vikten av stöd. Du vet, att ha stödjande vänner och familj gör verkligen en skillnad i livet. Du har rätt. Det är otroligt hur mycket uppmuntran kan öka vårt självförtroende. När vi vet att andra hejar på oss, ger oss styrkan att driva igenom utmaningar. Exakt. Jag känner mig mycket mer motiverad när jag vet att jag har ett gediget stödsystem. Det är som att ha ett skyddsnät som gör att vi kan ta risker och fullfölja våra drömmar. Ja, och det är tröstande att veta att vi inte är ensamma i våra kamper. Stödjande människor kan hjälpa oss att se vår potential när vi inte kan se den själva. Definitivt. Deras tro på oss lyser ofta upp vägen framåt. Och det främjar en känsla av tillhörighet som är så viktig för vårt välbefinnande. Lektion 3. Resor. När du förbereder dig för din resa, glöm inte att tänka på de små sakerna. Som vad? En reseadapter för dina elektroniska enheter är avgörande, särskilt om du ska åka utomlands. Bra idé. Jag glömmer ofta hur olika butiker kan vara i andra länder. Och ett lås för ditt bagage är också viktigt för sinnesro. Du har rätt. Det är bättre att vara säker än ledsen när det kommer till våra tillhörigheter. Exakt. Att ha dessa saker sorterade kan göra reseupplevelsen så mycket smidigare. Dessutom låter det oss fokusera på att njuta av resan snarare än att oroa oss för logistik. Exakt. Förberedelser är nyckeln till ett minnesvärt äventyr. Lektion 4. Spårväskor. När du reser är det alltid bra att veta var dina väskor är. Absolut. De brukar ge oss ett referensnummer för att spåra våra väskor online. Den funktionen är så användbar. Det lindrar en hel del oro för förlorat bagage. Helt klart. Att veta vad dina väskor är kan verkligen hjälpa dig att koppla av under dina resor. Dessutom är det tröstande att ha den nivån av kontroll över dina tillhörigheter. Exakt. Jag känner mig mycket mer tillfreds när jag kan hålla ett öga på mina saker. Tekniken har verkligen förbättrat reseupplevelsen på så många sätt. Ja, det gör att vi kan fokusera mer på att njuta av vår resa snarare än att oroa oss för våra väskor. Jag kan inte föreställa mig att resa utan dessa innovationer nu för tiden. Lektion 5. Shopping för hemmet. Jag hittade några bra erbjudanden när jag shoppade igår. Åh, verkligen.
Stor. Såg du några hushållsartiklar på rea? Ja, det var några fantastiska rabatter på köksprylar och sängkläder. Det låter fantastiskt. Jag skulle kunna använda några nya saker till mitt kök. Du borde definitivt kolla upp det. De hade några snygga alternativ som fångade mitt öga. Jag tar dem också. Det är alltid trevligt att fräscha upp våra vardagsrum. Exakt. Dessutom känns det bra att spara pengar samtidigt som vi uppgraderar våra hem. Det gör det verkligen. Jag älskar att hitta ett bra fynd. Det är som en liten seger när du hittar något du älskar till ett bra pris. Lektion 6. Affärsfördelar. I dagens värld letar företag alltid efter sätt att förbättra sig. Vilka fördelar kan det ge? Effektivitet är nyckeln. Det kan effektivisera processer och öka produktiviteten. Det är vettigt. Sänkta kostnader är också en betydande fördel. Rätt. Att spara pengar på verksamheten kan leda till bättre vinstmarginaler. Och ökad kundnöjdhet kan bli resultatet av förbättrade tjänster. Absolut. Nöjda kunder kommer sannolikt att återvända och rekommendera verksamheten till andra. Det skapar en framgångscykel som kan lyfta hela organisationen. Det är fascinerande hur sammankopplade alla dessa element är i en blomstrande verksamhet. Lektion 7. Färgval. När du börjar shoppa till din garderob, har du några specifika färger i åtanke? Bra fråga. Jag lutar åt varma toner som vinrött och senapsgult. Det är vackra val. De poppar verkligen, speciellt på våren. Exakt. Jag tror att de kommer att ge en fin touch till mina outfit. Har du funderat på några speciella stilar som passar till dessa färger? Jag funderar på flytande klänningar och några snygga blusar att mixa och matcha. Det låter härligt. Flytande tyger kan vara så bekväma men ändå chica. Jag håller med. Dessutom ger det mig mångsidighet för olika tillfällen. Det är bra att ha alternativ som kan övergå från vardagligt till formellt. Lektion 8. Spelspänning. Jag har funderat på att testa några strategispel på sistone. Det är bra val. De kan vara så utmanande och spännande. Jag älskar hur de får dig att tänka kritiskt och planera framåt. Ja, det är som ett mentalt träningspass samtidigt som du har roligt. Exakt. Det är givande att se dina strategier löna sig i spelet. Dessutom uppmuntrar de ofta lagarbete och kommunikation, vilket är en bonus. Absolut. Det är ett bra sätt att knyta an till vänner samtidigt som vi engagerar våra sinnen. Jag kan inte vänta med att utforska några nya spel tillsammans. Det låter som en viskning. Låt oss planera en spelkväll snart. Jag ser redan fram emot det. Lektion 9. Osannolika hjältar. Det är fascinerande hur en familj kan förändra uppfattningar, även om hjälten har ett tvivelaktigt rykte. Verkligen. Berättelsens intresse ligger ofta i komplexiteten i deras relationer.
Rätt. Det belyser hur kärlek och lojalitet kan existera även under utmanande omständigheter. Exakt. Det får dig att ifrågasätta vad som definierar en hjälte i första hand. Vissa kanske ser dem som kriminella, men deras motiv kan bottna i familjeband. Ja, och det lägger till lager till berättelsen som håller tittarna engagerade. Jag uppskattar berättelser som utforskar gråzonerna av moral och etik. Samma här. De får oss att tänka kritiskt kring våra egna värderingar och val. Det är anmärkningsvärt hur berättande kan framkalla så djupa reflektioner över den mänskliga naturen. Lektion 10. Pond Inlet Tales. Du vet, om du någonsin besöker Brack University i St. Catharines, Ontario, kommer du att höra om Pond Inlet. Det är spännande. Vad gör Pond Inlet så speciellt? Det är ett centralt nav för studenter. Det är där alla samlas för att umgås och koppla av. Jag kan föreställa mig att det måste vara en levande plats full av liv och energi. Exakt. Stämningen surrar alltid av samtal och skratt. Låter som ett bra ställe att få nya vänner och kontakter. Definitivt. Det är som hjärtat av campusgemenskapen. Jag älskar hur universitet skapar sådana dynamiska utrymmen för studenter att interagera. Ja, och Pond Inlet är en viktig del av universitetsupplevelsen där. Lektion 11. Drömdestinationer. Det är spännande. Vart tänker du åka på din nästa semester? Jag lutar mig mot Maldiverna. Det ser helt fantastiskt ut. Maldiverna är ett så vackert val. Det kristallklara vattnet är hisnande. Jag vet. Dessutom ser bungalowerna över vattnet ut som en dröm som går i uppfyllelse. Det låter som det perfekta stället att koppla av och varva ner på. Exakt. Jag kan redan föreställa mig att jag slappar på stranden med en bra bok. Det låter himmelskt. Finns det några specifika aktiviteter du vill prova på? Jag skulle älska att snorkla och utforska det pulserande marina livet. Det skulle vara fantastiskt. Undervattenslandskapet måste vara otroligt. Lektion 12. Task Management. Hur prioriterar du dina uppgifter när du har en hektisk dag framför dig? Jag brukar organisera dem utifrån brådska. Det hjälper mig att hålla fokus. Det är ett smart tillvägagångssätt. Det säkerställer att de viktigaste uppgifterna blir gjorda först. Exakt. Jag tycker att det minskar stressen när jag har en tydlig plan på plats. Använder du några särskilda verktyg eller appar för att hjälpa till med det? Jag gillar att använda en enkel att göra-lista, men jag förlitar mig också på digitala planerare ibland. Det är fantastiska verktyg. Allt handlar om att hitta det som fungerar bäst för dig. Ja, och att justera mina metoder efter behov håller mig effektiv. Det är imponerande hur effektiv organisation kan förändra vår produktivitet. Lektion 13. Fitnessrutin. Vilken typ av övningar har du gjort på sistone för att hålla dig i form? Jag har införlivat en blandning av konditionsträning och styrketräning i min rutin. Det låter balanserat.
Konditionsträning är bra för uthållighet, medan styrketräning bygger muskler. Exakt. Jag känner att jag blir starkare och friskare för varje vecka. Det är inspirerande att höra. Har du en favorit konditionsträning? Jag tycker verkligen om att springa. Det rensar mitt sinne och höjer mitt humör. Det är fantastiskt. Löpning kan vara en så befriande upplevelse. Ja, och jag älskar hur det låter mig utforska nya stigar och parker. Det är ett underbart sätt att kombinera träning med att njuta av naturen. Lektion 14. Morgonuppfräschning. Det låter uppfriskande. Vad brukar du göra för att börja dagen? Jag har försökt att lägga till smoothies i min morgonrutin. Smoothies är ett bra sätt att packa in näringsämnen och känna sig pigg. Exakt. Jag älskar att experimentera med olika frukter och grönsaker. Har du någon favoritkombination? Jag njuter av en blandning av spenat, banan och en skvätt mandelmjölk. Det låter läckert. Det är ett bra sätt att få in dina grenar. Ja, och det hjälper mig definitivt att börja min dag på ett hälsosammare sätt. Det borde jag prova. Det låter som ett enkelt sätt att boosta min morgon. Lektion 15. Biljetthämtning. Jag betalar med mitt kort för biljetterna. Kan jag hämta den på stationen? Ja, det är oftast så det fungerar. Lägg bara fram din bekräftelse. Stor. Det är bekvämt att hämta den precis innan vi går ombord. Exakt. Det sparar tid och undviker stress i sista minuten. Jag uppskattar det. Det gör reseupplevelsen mycket smidigare. Helt klart. Dessutom låter det oss njuta av resan utan stress. Jag ser fram emot denna resa ännu mer nu. Jag också. Det kommer att bli ett äventyr fyllt av fina minnen. Absolut. Låt oss se till att vi har allt klart innan vi åker. Lektion 16. Vandringsäventyr. Perfekt. Det ser ut som att vi är redo för ett fantastiskt vandringsäventyr i helgen. Jag kan inte vänta. Lederna ska vara vackra den här tiden på året. Ja, och jag har hört att utsikten från toppen är helt fantastisk. Det låter fantastiskt. Jag älskar en bra vandring som erbjuder fantastiska landskap. Jag också. Det är det perfekta sättet att få kontakt med naturen och varva ner. Håller med. Dessutom är det ett bra träningspass utan att kännas som en syssla. Exakt. Det är något uppfriskande med att vara utomhus och andas in frisk luft. Jag är så exalterad över att utforska nya stigar och njuta av naturen. Låt oss packa lite snacks och mycket vatten för att hålla energin uppe. Lektion 17. Sevärdheter i Paris. Jag håller helt med. Vi bör också titta på sevärdheter som du måste se i Paris när vi är där. Absolut. Det finns så mycket historia och kultur att utforska i staden. Eiffeltornet är en klassiker, men jag skulle gärna kolla in Louvren också. Ja.
Konstsamlingen där är helt enkelt makalös. Och vi måste strosa längs floden Seine. Det är en sådan romantisk upplevelse. Definitivt. Jag kan tänka mig att ha vackra bilder längs flodstranden. Dessutom kommer kaféerna i närheten att vara perfekta för en liten paus. Jag kan redan smaka på croissanterna och smutta på lite kaffe. Det låter som att vi kommer att få en oförglömlig resa fylld med fantastiska upplevelser. Lektion 18. Damhockey. Att spela hockey för skojs skull är fantastiskt. Men det är fantastiskt att se damhockey erkänd som en officiell sport nu. Jag håller med. Att det är med i vinter-OS är ett stort steg framåt. Det är det verkligen. Det visar upp kvinnliga idrottares talang och engagemang. Ja, och det inspirerar unga tjejer att utöva sport och vara aktiva. Exakt. Det är på tiden att kvinnor får samma erkännande inom idrotten som män. Jag älskar att fler människor börjar uppskatta den skicklighet som är involverad i damhockey. Och passionen som dessa idrottare tillför spelet är verkligen inspirerande. Absolut. Det skapar en känsla av gemenskap och stöd bland både fans och spelare. Jag kan inte vänta med att se hur sporten utvecklas under de kommande åren. Lektion 19. Sommarnöje. Tur du. Jag kanske följer med dig imorgon för att resa till stranden. Det låter som en plan. Jag har sett fram emot lite kul i solen. Det kommer att bli ett bra sätt att slå den här värmen som har hängt med på sistone. Absolut. Stranden är den perfekta flykten när temperaturerna skjuter i höjden så här. Har du funderat på vad vi ska ta med oss för dagen? Ja, jag tänkte packa lite snacks och mycket vatten för att hålla mig hydrerad. Bra idé. Vi kan inte heller glömma solskyddsmedel. Vi vill inte bli brända. Rätt. Och vi kanske kan ta med en frisbee eller en badboll för några spel. Det skulle vara kul. Det ska bli skönt att koppla av och njuta av havsbrisen tillsammans. Lektion 20. Flyga högt. Det var bara menat att piloten och vi skulle vara i planet. Bara en liten grupp. Det låter spännande. Att ha ett privat flyg gör upplevelsen ännu mer speciell. Jag håller med. Det känns exklusivt och låter oss njuta av resan utan distraktioner. Dessutom är det en fantastisk chans att se världen från ett annat perspektiv. Tycker du inte? Definitivt. Utsikten från ovan är hisnande och oförglömlig. Jag kan föreställa mig hur vackert det måste vara att flyga över landskapen. Och kom ihåg att vår mamma tog en bild på oss bredvid planet innan vi gick ombord. Ja. Det är ett minne som jag kommer att värna om för alltid och fånga vår äventyrliga anda. Det är stunder som dessa som gör resandet så värt och minnesvärt. Lektion 21. Omfamna förändring. Du borde gå för det. Det här är din chans att ta ett steg i tro. Jag tror att jag kommer. Det är dags att omfamna de möjligheter som kommer i min väg. Förändring kan vara skrämmande, men det leder ofta till fantastiska upplevelser. Exakt. Jag har varit tveksam,
Men nu känner jag mig inspirerad att pressa mig själv. Det är andan. Tillväxt kommer från att kliva ur din komfortzon. Jag är redo att möta alla utmaningar som kommer i min väg med självförtroende. Du har styrkan att lyckas, och jag tror helhjärtat på dig. Tack. Ditt stöd betyder mycket. Det ger mig det jag behöver. Kom bara ihåg att varje steg framåt är ett steg mot dina drömmar. Lektion 22. Valet. Vi har fått valet att ändra vår framtid. Det är ett kraftfullt ansvar att veta att våra beslut är viktiga. Mannen har verkligen makten att utplåna sig själv med sina val. Det är sant. Vi måste överväga effekten av våra handlingar på andra. Att offra hela loppet på ett infall är inte något att ta lätt på. Det är viktigt att tänka på konsekvenserna av våra beslut. Vi kan skapa en bättre framtid om vi väljer klokt och agerar med avsikt. Absolut. Tillsammans kan vi göra val som leder till positiv förändring. Det handlar om att hitta balans och se till att allas röster hörs. Lektion 23. Valutafärger. Har du sett hur 20-dollarsedlar ser så olika ut i Kanada? Ja. Färgerna är levande och gör det så mycket lättare att identifiera dem. Det är intressant hur 50-dollarsedlar och till och med 100-dollarsedlar också har unika färger. Jag älskar det där med kanadensiska pengar. Det är som en regnbåge av valuta. Det är ett smart sätt att hjälpa människor, särskilt turister, att känna igen räkningarna snabbt. Dessutom lägger det till ett roligt inslag för att hantera kontanter. Tycker du inte? Absolut. Det är som att bära ett konstverk i plånboken. Jag undrar vad som inspirerade dem att välja så ljusa färger på räkningarna. Kanske ville de spegla mångfalden och skönheten i Kanada själv. Lektion 24. Lost in nature. En gång gick jag vilse när jag var ute och campade, och det var ganska skrämmande. Nej då. Det måste ha varit en nervkittlande upplevelse för dig. Det var det verkligen. Jag hamnade i ett väldigt stort fält, och jag kände mig helt vilsen. Jag kan bara föreställa mig vilken panik du måste ha känt i den situationen. Jag var rädd att ingen skulle hitta mig, och den tanken var skrämmande. Det är en bra påminnelse om hur viktigt det är att hålla sig medveten om sin omgivning. Exakt. Nu ser jag alltid till att ha karta och kompass med mig. Det är ett smart drag. Det är bättre att vara förberedd än att möta osäkerhet. Jag lärde mig min läxa den dagen, och jag kommer aldrig att ta lätt på navigering igen. Lektion 25. Historiska insikter. Harriet Tubman var en anmärkningsvärd figur före det amerikanska inbördeskriget. Ja, hon spelade en avgörande roll för att hjälpa förslavade människor att hitta frihet. Sydstaternas ekonomi var vid den tiden starkt baserad på slaveri. Det är chockerande att tänka på hur många människor som led på grund av det systemet. Tubmans mod att riskera sitt liv för att leda andra till säkerhet är inspirerande. Absolut. Hon visade otrolig styrka och beslutsamhet under svåra omständigheter.
Hennes arv fortsätter att inspirera många att kämpa för rättvisa och jämlikhet idag. Det är viktigt att komma ihåg hennes bidrag och de strider hon mötte. Historien lär oss värdefulla lärdomar om motståndskraft och kampen för frihet. Lektion 26. Stödjande vänner. Jag förstår din oro för de kommande förändringarna. Tack. Det är lite överväldigande, men jag uppskattar ditt stöd. Oroa dig inte. Vi kommer att göra allt vi kan för att hjälpa dig genom denna övergång. Det betyder mycket för mig. Att ha vänner vid min sida gör stor skillnad. Tillsammans kan vi navigera i alla utmaningar som kommer i vår väg. Jag känner mig mer självsäker när jag vet att jag inte är ensam på den här resan. Vi tar ett steg i taget och firar varje liten seger. Ja. Jag är spänd på vad som ligger framför mig, särskilt med din uppmuntran. Kom bara ihåg att det är okej att luta sig mot andra när det blir tufft. Lektion 27. Musiksmak. Jag tyckte om att spela en blandning av klassiska och samtida låtar under mitt senaste framträdande. Det låter underbart. Att kombinera olika genrer skapar en unik upplevelse. Exakt. Det gör att jag kan visa upp min mångsidighet som musiker. Jag slår vad om att publiken älskade variationen. Det håller dem engagerade och underhållna. Det gjorde de verkligen. Det är fascinerande att se hur olika stilar resonerar med människor. Musik har ett sätt att förbinda oss, oavsett genre eller era. Det är magiskt hur en enda melodi kan framkalla så många känslor. Jag håller helt med. Varje låt berättar sin egen historia och berör hjärtan på olika sätt. Jag kan inte vänta med att få uppträda igen och dela min kärlek till musik med andra. Lektion 28. Samarbetsplanering. Jag förstår din oro över projekttidslinjen vi diskuterade. Det kan kännas lite skrämmande, speciellt med så många rörliga delar inblandade. Vad sägs om att vi reviderar tidslinjen tillsammans för att göra den mer hanterbar? Det skulle vara till hjälp. Jag tror att vi kan hitta ett sätt att dela upp det i mindre steg. Absolut. Mindre uppgifter kan göra att projektet känns mindre överväldigande. Dessutom kan vi tilldela specifika roller för att säkerställa att allt blir gjort effektivt. Exakt. Lagarbete kommer att göra stor skillnad i vår framgång. Jag är tacksam för din vilja att samarbeta. Det gör mig verkligen lugn. Tillsammans kan vi skapa en plan som fungerar för alla inblandade. Lektion 29. Uppskattning. Det är kul att höra om ditt projekt. Jag uppskattar din uppmärksamhet på detaljer. Tack. Det är skönt att veta att mina ansträngningar uppmärksammas. Det visar verkligen hur mycket du bryr dig om kvaliteten på ditt arbete. Jag tror att varje liten aspekt bidrar till det slutliga resultatet, eller hur? Absolut. Det är de små sakerna som ofta gör störst inverkan. Exakt. Jag strävar alltid efter att göra mitt bästa för varje uppgift jag tar mig an. Och det lönar sig definitivt. Ditt engagemang är inspirerande för omgivningen. Jag hoppas kunna motivera andra att anstränga sig på samma nivå.
Med din passion tvivlar jag inte på att du kommer att uppnå fantastiska saker framåt. Lektion 30. Äventyr väntar. Jag har funderat på vad du har i åtanke för vår helg. Vad sägs om att gå på en vandring i den närliggande nationalparken? Det låter som en fantastisk idé. Frisk luft och vackra vyer väntar oss. Ja, det är det perfekta sättet att fly från staden för en liten stund. Jag älskar att vara omgiven av naturen. Det är så uppfriskande och fridfullt. Jag också. Dessutom är det ett bra sätt att få lite motion och band. Har du en specifik stig i åtanke som vi bör utforska? Jag tänkte på den som leder till vattenfallet. Det är fantastiskt. Det låter fantastiskt. Jag kan inte vänta med att se den och ta några bilder. Lektion 31. Vägbeskrivning. Säker. För att komma dit, gå rakt fram och ta andra vägen till vänster. Jag förstår. Hur långt är det härifrån, tror du? Det är förmodligen cirka 10 minuter med bil, beroende på trafik. Det är inte så illa alls. Jag ser fram emot att kolla upp det. Jag också. Jag älskar att upptäcka nya platser i området. Tycker du att vi ska ta med något speciellt till resan? Kanske lite snacks och drinkar på vägen. Det skulle vara kul. Bra idé. Det kommer att göra vår resa ännu roligare. Låt oss se till att planera i förväg så att vi inte glömmer någonting. Lektion 32. Biblioteksalternativ. Du kan låna på biblioteket eller köpa en online eller i en bokhandel. Det låter bekvämt. Jag älskar tanken på att låna böcker. Det sparar pengar och låter dig utforska olika genrer. Exakt. Dessutom innebär det att du kan få nya när du returnerar dem. Har du en speciell bok i åtanke som du vill läsa? Jag funderar på en roman som har rekommenderats till mig. Det är spännande. Jag skulle gärna höra vad det handlar om när du väl har börjat. Jag kommer definitivt att dela mina tankar med dig. Jag kan inte vänta med att dyka in. Jag ser fram emot vår nästa bokdiskussion då. Lektion 33. Flygplatssäkerhet. Kom ihåg att placera dina elektroniska enheter i ett separat fack för säkerhets skull. Jag har det täckt. Jag förbereder mig alltid för dessa saker. Bra. Hur är det med skor som är lätta att ta av? Definitivt. Jag väljer mina slip-ons för bekvämlighets skull. Smart drag. Det kommer att göra hela processen snabbare. Exakt. Jag vill helst inte hålla upp linjen. Och glöm inte att ha ditt boardingkort till hands. Naturligtvis. Jag har den alltid i en lättåtkomlig ficka. Du är väl förberedd. Att resa med dig kommer att bli en bris.